Ja, vi flyttar oss närmare bestämt ett år tillbaks i tiden, till maj, och vi är lite överallt, men det här racet startar på Kinnekulle. Ja, och jag har tagit pole position. Jag har Mattias Ekström som tvåa. Där går starten. Vi går jämsides genom första böjen. Thomas Johansson kliver upp och tar andra platsen. Mattias hänger på. Mattias fräckt utanpå där alltså. Han har ingen respekt med sig. Nej, han är duktig. Det felet som han gjorde i början av säsongen var att han stressade sina däck alldeles för mycket i början. Så att han åkte fort i början och sen så tog han sig inte i mål som i Kinnekulle första racen. Fick en punktering då med utslitna framdäck. Men han lärde sig under säsongen. Och det ska vi säga, det är Rickards adepte där. Rookie of the year blev han utsedd till och fick köra på det sättet. Han är ju fruktansvärt duktig. Då är vi vidare, andra racet, omvänd start. Ja, och här har vi ju så att vinner du första racet får du starta 10. Och där släppar du. Ska man göra så här, Janne? Nej, men det var Thomas där som skojade. Och så. Du skyller på honom. Vad hände här då? Ja, det är Mumintrollet som hoppar upp. Ja, det är Brunstedt som hoppar upp efter att krascha sin bil i depån. Så har vi Stig Blomqvist då, den gula Ford Mondeo. Just den incidenten där med Brunstedt som stod där, den skapar mycket. Här kommer diskussionen efteråt. De tog alltså inte bort den bilen, utan den stod kvar där. Och Stig Blomqvist sladdade av och rakt in i Brunstedts bil. Så otäckt ut. Gick det bra för Stig? Ja, det gjorde det. Men det var nog mer tur att det gick bra än inte. Så är vi på Anderstorp då. Så är du och Mattias i täten igen. Ja, två bilar längst fram. Mattias tar starten. Jag hänger på bakom. Vi är inne i Thomas Johanssons bil här. Det är Thomas Johanssons BMW som är utrustad med kamera. Här har vi Stig Blomqvist. Mästerskärv. Mästerskärv, ja. Stor respekt med sig när han utåker. Du har ju åkt både i Sverige och England. Hur är banorna jämförelsevis? Är det ungefär samma? Ja, det är samma slags banor faktiskt. De kallas för Mickey Mouse-banor. Det är korta, krokiga banor. Och asfalten är bra? Ja, det tycker jag. Det har skett en uppryckning de senaste två åren i Sverige. Så det är mycket bra banor. En fråga till reseförare. Och asfalten är bra? Jo, då ser vi den är svart och blank. Mattias vinner i sin svarta 850 då, som var Rickards fjolårsbil. Och så är vi på väg igen då, Falkenberg i västkusten. Thomas snabbast, eller Mattias snabbast, Thomas tvåa, jag tre. Det är inifrån min bil här nu. Jag försöker köra av Thomas där, men det var inte med flit. Är det så? Är ni elaka mot varandra även i det här landet? Ja, det är vi. Men det är dyrt, va? Det var snygg omkörning av Thomas där, det är dyrt då. Ja, Thomas etta, Mattias tvåa och så är du trea då när vi åker med din bil igen och ser Thomas fjolårs BMW. Han ska ju köra någonting helt annat i år. Ja, han har gått över till Opel och där gjorde han själva avskrivningen då, på att säga. Men det körde han inte av, han var stressad och har sett mig i backspegeln för länge. Ja, bromsar på, så du går på fyrsladd här. Ja, och ledningen med Mattias tvåa och Peggen Andersson som starkt uppvaktar Mattias ur bild där, så snurrar Peggen i sista kurvan. Oj, där uppe står han. Men det verkar vara fruktansvärt tätt och Peggen sköt ju nästan någon framför sig. Så det andra race med omvänd start. Vi åker med dig igen. Vem är det framför där? Där har vi Peggen Andersson till höger. Och trångt där första kurvan. Ja, jag har hittat fritt spår på innen där så jag kommer ut som trea tror jag. Något sånt där. Stig utanför och så snurrar Mattias och Bakayev. Bakayev. Georg Bakayev. Ska han köra? Mästare 1995. Han kör också BMW i år. Ja, kul. Och det är alltså... Du vinner, Peggen tvåa och Thomas Johansson som också varit med och spikat här flera gånger är på tredje plats. Det handlar väl mycket om Thomas, Peggen, Mattias och jag förra året. Ja. Start igen, jag och Paul trycker lite på och där går Peggen och Thomas ihop. Oj, oj, men Stig klarar sig förbi. Ja. Hoppas han får en snabbare bil i år. Det där resulterar i en röd flagg. Det står luften och Thomas där så att han får ligga och vila sig en stund. Var det allvarligt där? Nej, han fick tillbaks luft sen så att han reste upp. Men bilen reste sig inte upp utan de fick montera ihop den till nästa race. Och det där är en kul bild vi ska se. Jag hoppas det kommer massor med publik från svenska banorna i år då, där vi på Sveriges Television laddar upp med alla resurser vi har. Vi kommer sticka ut med 20 kameror. Vi kommer ha kameror i alla bilar och på skyliftar överallt för att göra även STCC till en 100 poängare. Men det behövs också att det är mycket folk på läktarna, för jag lovar det kommer bli en riktig fest. Var är vi nu? Ja, det är Anderstorp, men jag skulle också säga att i årets säsong då så har ju 7 bilfabriker aviserat att de tävlar i Sverige och det är 25 bilar på griden. Och vi är alltså det tredje största landet i världen just nu på Supertouring. Helt underbart. Janne Brunstedt hänger med där i sin fjolårsveckla. Den kommer också från BTC sina veckor. Ja, han köper ju bilarna utav Cleland och Triple Eight, eller han, Opel Sverige gör ju det. De har utvecklat utav Triple Eight och Cleland och Warwick och
John Gentry som byggde de första 850-bilarna. Det var så kul när han körde i England förra året där på Tourist Trophy, tror jag det var. Han kom in i depån och så håret på skaftet, så skrek han, det är krig där. Helt vansinnigt. Sen åkte han hem och så smällde han i varenda race. Så att han tog med sig, det var ett inbördeskrig i Sverige också. Ja, det är härligt. Men titta, det är hans bil, han är rak i plåten. Ja, och gå förbi Peggen där. Peggen, ja. Som förvånansvärt släpper till fint den för Brustedt att köra om. Det är inte lik Peggen. Peggen har på länge. Ja, 20 år eller? Vet du att Peggen har två nummer för stor hjälp för att få plats med hålen på insidan? Är det så? Ja, det är han elak? Så är det. Ja, nej, elak är det inte, men han är lite arg ibland. Ja, det är härligt. Temperament måste man ha. Här har vi alltså totalresultatet. Janne Flash 1, Mattias Ekström 2, Thomas Johansson 3 och så Peggen Andersson 4, Stig Blomqvist 5 och Kari Mäkinen på sjätte plats, 105 poäng. Ja, väl mött.